Ja, under de 22 år jag bott, 23 år jag bott i Åkarp så slogs rekordet 1997 på hösten. Och då blev jag stående här 82 minuter när jag var på väg hem. Jag lyckas läsa igenom diverse instruktioner i bilen. Bland annat hade en krånglig bilradioinstruktion. Jag läste igenom och så tittade jag på folk. Och jag tyckte väl jag ville se hur lång tid det tog helt enkelt. Jag hade ingen tid att passa. Arbetsdagen var slut. Jag var på väg hem. Men det kan ju vara kul att veta om det är någon som har haft längre väntetid. Orkat vänta så länge.